ska ha kakor också. Ja. Du, har jag berättat att Amanda är gravid? Va? Vadå, alltså vår Amanda? Mm. Med din nya kille, eller? Ja. Men de har ju varit tillsammans ett halvår, typ. Jaha. Mm. Vet Sofia om det här? Alltså jag träffade henne igår och jag tänker, de hänger ju med varandra jämt. Hon sa ingenting. Nej, men det kan ju vara för att det är rätt nytt och jag vet inte, Amanda kanske bara inte vill att alla ska veta riktigt än. Fast hon berättade ju för dig. Kanske inte vill göra dig ledsen. Men varför skulle jag bli ledsen för? Jag blir ju jätteglad för hennes skull. Kan folk bara sluta behandla mig som att jag är helt handikappad? Jag träffade Amanda bara för några veckor sedan och då skulle vi gå och ta en fika, men jag sa att jag ville dricka vin och hon propsade på en fika. Nu känns det ju jättekonstigt. Varför säger ni inte som det är istället? Amanda liksom. Det är så jävla orättvist. Du kommer ju bli gravid också. Typ när som helst, eller hur? Varför skulle jag bli det för? Vi har försökt i 2,5 år nu, Karin. Men ni har ju den här provrörsbefruktningen. Den kommer ju nu. Tänk om jag kanske inte vill göra provrörsbefruktning. Jag kanske inte vill plocka ut mina ägg. Jag kanske inte vill adoptera ett kinesiskt hittebarn. Jag kanske vill ha mitt och Roberts barn. Jag vill ju ha vårat barn. Kom, fin ingen. Kom.